Solson, hjärtligt välkommen till Gåkväll. Tack så mycket. Om jag sätter rubrikerna Stockholmskille, civilingenjör, äventyrare och en av Sveriges storseglare på dig, stämmer det då? Ja, det var väl, det är okej. Tack för det. Men du, varför blev du seglare? Ja, det var ju, jag har ju varit galen idrott i hela mitt liv och segling var en stor del av all den idrott jag höll på med. Och sen upptäckte jag väl då att det kanske om jag satsade fullt ut gick och livnärma mig på den idrotten, vilket inte är lätt. Men det tog jag då klivet ut i den världen och det har jag hållit på med nu i 20 år. Mm. Hur viktig var idrotten för dig när du växte upp? Det var jätteviktig. Jag stod och följde med den. Mm. Men varför blev det just seglingen? Kommer du ihåg första gången du tänkte segling? Jag tyckte det var tävlingen som är tävlingsmomentet, det är det absolut viktigaste naturligtvis. Men där kunde man även tävla mot naturen och vara ute och segla själv och tävla mot att överkomma rädsla och när det blåste mycket och så vidare. Så att jag behövde inte ha det här tydliga konkurrensläget mot andra och ändå få en tillfredsställelse. Och så var segling väldigt tekniskt och jag är ju tekniskt intresserad. Mm. Du, vi ska titta på ett stort år för dig, tror jag. Du får rätta mig om jag är fel. 1985. Det här, Magnus, det är bilder som säger en hel del. Du ska berätta vad det här är för något. Ja, det var min första jordenruntsegling. Jag hade ju fått erbjudande ett par gånger tidigare och jag hade väl tyckt att den där tävlingen inte kanske innehöll tillräckligt mycket av tävling utan mer ett äventyr. Men nu hade äntligen blivit ordning och reda tyckte jag på det, så att jag hoppade på det där och det är klart att det var en stor grej att fullfölja sin första jordenruntsegling och jag tände ju till på det där. Jag tyckte det var och det är Whitbread Around the World som vi pratar om. Ja, just det. Det var ju ganska galen båt den här Drum. Den tappade ju kölen bröts loss någon månad före starten. Så att vi hade ju fullt upp, så vi var ju glada att bara komma till start. Det här som vi ser nu, ska vi förklara för tittarna, det är alltså som Whitbread-tävlingen såg ut. Det börjar i Southampton i England. Hur åker man sen? Ja, man tar sig till Kapstaden. Och det tar 30 dygn ungefär. Det är en ganska bökig etapp. Men det är väl inte så väldigt kallt och eländigt på det sättet. Sen andra etappen där är en ganska ball. Då är man nere i södra oceanen och bökar bland stormar och isberg. Den är frän. Och sen är det den här etappen runt Kap Horn, den är ju väldigt speciellt. Och att runda Kap Horn, det är väl vårat Mount Everest. Mm. Det är en ganska ball etapp, säger du. Vi ska återkomma till den här. Men jag är lite nyfiken på dig, Mange, för du kallas ju Mange. Ja. Hur i hela friden kom du in i seglarvärlden? Hur började det hela? Ja, jag fick ett erbjudande att segla Amerikas Cup då 1977 och representera Sverige. Och det var väl det som gjorde att jag tog klivet riktigt in i det där. Mm. Det här med äventyrare, var det det som var något? Ja, man försökte ju hitta de här, att få mycket adrenalin som det så fint heter. Och tyvärr är det väl så då att jag är en sån gubbe som måste ha massa adrenalinkickar. Det är ju jobbigt för en själv och omgivningen ibland. Mm. Men du, många seglare som har det här, skidåkning på vintern, segling på sommarhalvåret. Som var du också, du gav dig till USA. Ja, jag var väl skiband då. Då var man ju tvungen att prova på det också. Så det höll jag väl på med ett antal år. Mm. Skiband, skidluffare helt enkelt. Ja, just det. Men du lyckades till och med ha en liten kärleksaffär med en av The Kennedys. Nej, sluta nu. Det där. Jag kommenterar inte det. Men du träffar en tjej som heter Carrie Kennedy. Ja, det är möjligt. Men det finns ju många som heter. Och så träffar du din stora kärlek, får man säga också. Ja, det gjorde jag väl också då. Berätta om det. Nej, men kan inte snacka om segling. Visst kan vi göra det. Ja. Jag var lite nyfiken på Maggan, din fru nämligen. Jaha, ja, hon är rar och snäll. Ja, men du träffar henne i USA. Ja, det gjorde jag. Mm. Hördu, vi ska ta nästa seglarbilder då, så du får lugna ner dig lite grann. Här kommer någonting, ett väldigt spännande år för dig också. Men det här är någonting som händer, vi ska lyssna på det först. Förankrad, som orsakade det hela. Det var trångt och den här segelbåtens mast hakade i The Cards mesanmast och rev ner den. Det här, det skedde 8 minuter efter start och The Card fanns med längst fram. Mesanmasten gick i 2 bitar, lämpades över bord och The Card fortsatte sedan som slut, det vill säga med bara en mast. Hur känner man ombord på båten? Åh gud, ja, det där var ju mycket dramatik och det var väl ingen kul grej att göra. Man har en lång etapp framför sig, 24-25 dygn och 8 minuter efter start så krokar vi fast i en åskådarbåt och mesanmasten går sönder. Vad tänker man då? Vad gör man?
Ja, det var ju full panik inombords och ombord också. Men vi bestämde ju snabbt att vi fick klippa bort det som var kvar av mesanmasten och dumpa den i havet och fortsätta. Och det var ett bra beslut. Det hade tagit mycket längre tid att försöka fiska upp resterna och segla tillbaks och laga och mesanmasten och sen starta om. Så att det var ett rätt beslut. Men det var ingen rolig grej att börja en sån etapp som är ganska... Man måste vara mentalt i fin form och alla ska vara glada och sådär. Det var ju sorti alltså. Mm. Var den här säsongen 89-90 lite olycksdrabbad? Ja, den var väl lite olycksdrabbad. Jag vet inte vad. Ibland har man oflyt och det hade vi den gången. Mm. Du förlorade ju en besättningsmedlem också. Du har varit med om olyckor till havs. Mm. Hur klarar man laget? Ja, blir det för stora störningar så är det ju svårt att klara laget och det finns väl inga riktiga tricks och det påverkar ju även resultatet. Det var väl då mitt sämsta whitbread just den och det var väldigt mycket oflyt och man har svårt att klara av för stora såna här yttre skakningar i teamet. Mm. Det är viktigt att man känner sig harmoniskt. Ja, absolut. Man kan ägna energi åt att nå slutmålet istället för sidospår. Mm. Mer vackra seglarbilder ska vi se på nu. Kommer här. Det här är hårda tag. Det här är det du pratade om förut. Ja, det är sånt som du gillar. Ja, det är väl lite Whitbreads skäl då att segla här nere i södra oceanen bland isberg och mycket vind och höga vågor, även om det inte ser så mycket farligt ut just där. Men det är en stor del av Whitbread. Men det här är också det är väl det som är utmaningen mycket för. Ja, visst är det. Det är inte bara sol och vackra vågor som. Nej, absolut inte. Att behärska det här havet, södra oceanen som det heter, och göra det bättre än sina konkurrenter, det är Whitbreads själ. Mm. Och det är ju en viss risk då naturligtvis på nätterna. Nu om jag vill nu uppe på dagen, men på nätterna är det ju en viss risk att man seglar på ett sånt här isberg. Mm. Och då blir man väl en albatross. Ja, vill du bli det med. Nästa liv? Ja, det har jag valt. Du har valt det? Ja, jag har valt härligt. Det. Ja. Du, jag tänkte på, dina kamrater säger om dig att du är född ledartyp. Du är en S-personlighet, säger de om det. Vad är en sån? Ja, jag vet ju inte. Det har jag ingen kommentar på. Men om du är född ledare, har du bra ledaregenskaper? Jag vet inte. Ibland så tycker väl folk att jag har en viss förmåga att leda folk och få dem entusiastiska och tända till på en grej och lägga ner all energi på just den grejen. Mm. Men vad är det hos Magnus Olsson från Bromma som gör att han hela tiden söker nya utmaningar? Ja, du. Om man kunde veta det så kanske man hade kunnat lugna ner sig lite. Men det är ju ganska jobbigt att alltid söka nya utmaningar. Det är jobbigt i livet. Ja, ibland vill man ju vara precis vanlig bara. Det låter ju mycket mer spännande än att hålla på och fatta och hoppa som jag gör. Mm. Skulle du kunna tänka någonsin leva ett vanligt så kallat Svenssonliv? Om jag får göra en Whitbread till. Nej, alltså. Alltså det är där längst in i alla fall. Ja, lite gör det väl det tyvärr. Det är svårt att se såna här bilder och det är marigt. Man blir tänder till ordentligt. Mm. Längtar ut när du säger det? Ja, man gör ju det. Mm. Du var inte ens hemma när din första son föddes. Det fick Maggan klara ensam. Ja, det fick hon. Hon Hur fick kändes det då? Ja, det var väl rätt beslut eftersom jag gjorde det. Tycker hon det med? Det vet jag inte. Ja, ingen kommentar. Du, sen så kommer det här fantastiska året 98. Alla som gillar båtar och hav och har en Evert Taube här inne någonstans kände i hjärtat. Ska vi titta på hur det såg ut när ni började ana att segern var eran? Jag vet vad du menar. I mörkret kom hon smygande över mållinjen strax efter klockan 16:30 i morse i franska La Rochelle. Inte bättre än på sjätte plats på etappen, men det var liksom meningen den här gången. EF Language behövde bara slå den andra svenska båten Swedish Match. Så var saken, det vill säga slutsegen i Whitbread, klar. Och trots uselt väder hade folk gått man ur huset för att möta mästarna. Vad säger du om det här mottagandet? Ja du, det går inte att kommentera. Det är nästan lite för mycket. Det är fantastiskt. Sån jävla fin stad. Du blev bjuden på tårta. Ja, jag blev bjuden på tårta och fick massa kramar och Göran Johans allting. Ja, fint. Men ärligt talat, hur känns det när du ser de där bilderna? Ja, det har ju varit min ledstjärna på något sätt, mitt Mount Everest, att vinna den här tävlingen runt jorden. Och jag har prövat fyra gånger och
Till slut vann vi då och segling är ju ingen stor sport tyvärr och det får man väl acceptera. Men att få komma till Göteborg där vi hade våran bas och byggde upp det här projektet och vi fick komma tillbaks då som riktiga hjältar. Och det var 15 000 människor, det är man ju inte van vid som seglare, som hade gått man ur hus. Och det var dåligt väder och det regnade och kallt och eländigt och där stod de och väntade på bland annat mig. Det var inte klokt. Vilken fantastisk känsla. Ja, det var mysigt. Magnus, kort till sist, hur ser framtiden ut? Ja, det skulle som sagt vara kul och eftersom Whitbread är slut och det heter nästa gång Volvo Ocean Race Around the World så skulle det vara kul att vara med om det sista Whitbread och det första Volvo Ocean Race Around the World. Så att jag försöker jobba på att få ihop ett svenskt syndikat till det. Vi håller tummarna ja, för dig, Magnus. Ja, det är mysigt, det behövs. Vi ska sluta det här sportminnet med att titta på ditt eget sportminne. Det kommer att handla om fotboll. Jag minns den här kvällen i Rålis, den här dagen. Ska vi ta och titta på det också? Ja, den är fin. Magnus, tack för att du kom. Tack så mycket.